Ja, tänker jag då att jag kan odla näringsrik mat som växer sakta, som tar del av andra krafter i naturen och tar del av krafter från kosmos för att ge mig rätt föda för att utvecklas, så är inte det så himla provocerande, tycker inte jag. Du är ganska snällt, jag vill egentligen bara servera bra, välsmakande rödbetor för att du ska utvecklas.